tillbaka till avsnitt nummer fem, eller del fem, i den här kursen. Hur konstvärlden kan bli din under 2020-talet. Ni kanske ser det här och ni fortfarande hör om, ska vi säga, många tragiska berättelser om enskilda individer, hur ekonomin går i stå och så vidare. Men samtidigt, de här sakerna kommer också gå över i många delar och samhället förändras och konstvärlden. Så kanske ändå, Finns det en mening i att fundera på hur kan jag få det här kommande decenniet ändå att bli bättre än det förra, eller att bli mitt? Det kan ju till och med vara så, jag pratade med en igår, som examinerades eller examineras nu till våren. Det är klart en helt annan förutsättning än den man gick in i kanske. Men så mycket mer roligare, och man kan vara en del av någonting som skapas. Idag ska jag prata om Ska vi säga det, Relationen mellan det globala, det regionala och det nationella. Och samspelet däremellan. Ett vanligt synsätt egentligen på det här, som man läser ofta och till och med jag ibland har föreläst om, det är att det ser ut ungefär så här. Att konsten, själva konsten, alltså konstsynsättet, kommer från världen under modernismen då har man tänkt sig att det skulle komma från några få metropoler som New York eller Paris. Och sen sipprade ner till det nationella planet. Och då tänker man sig så här att konstnärerna har återvänt. Alltså konstnärer som har studerat i Paris eller i Düsseldorf för länge sedan. De kom tillbaka efter några år och tog med sig de nya tankarna till det nationella planet. Oftast då huvudstäderna och sen med tiden, eftersom många regionala konstnärer inte åkte till Paris utan de åkte till huvudstaden tänkte man sig. Så när de har varit där några år och gick tillbaka så sipprade det ner till regionen och det lokala. Och det här kunde vara en process på decennier. Ja, ibland känns det som seklar. För vissa saker händer som fortfarande väcker uppmärksamhet i vissa lokala plan. Men det här får jag nog säga egentligen handlar om acceptans av ett sätt. För frågan är om det här egentligen stämmer när det gäller det konstnärliga, i, i, när det gäller konstnärerna, sättet att tänka. Så kanske är en, ska vi säga, en alternativ eller en invändning, det är ju faktiskt att det är talangerna som göder metropolerna. Anledningen egentligen att man vill åka iväg och se något annat är ju att man Behöver det kanske. Men har en idé om att jag vill utvecklas i min konst. Jag är någonting på spåren som jag inte kan få här, där jag står just nu. Så därav kanske jag åker iväg någonstans för att få den ska jag säga, inspiration. Eller att känna att man är delaktig i någonting större. Att få förståelse för det man gör. Så man kan mycket väl vara en talang i en region när man är ung. Och så vill man vidare. Oftast kan man se att det finns en kulturbakgrund även i, i den regionen som gör att vissa regioner ska vi säga, har fler unga människor som väljer att bli konstnärer än andra regioner. Alltså, det finns ett slags eh, kulturellt kapital i den här regionen. Så. Och man söker sig till en konstskola, en akademi, till ett sammanhang. Man nöjer sig inte med det man har utan man ser att okay, här kan jag lära mig någonting, här verkar kul. Oftast så tänker man sig att det är akademin, eller så var det fall, i alla fall förr, i huvudstaden. Med tiden så har det ju kommit fler konstakademier. Sverige har ju nu i princip... Eh, ja, både i Stockholm, Göteborg, Malmö och Umeå. Men sen har vi ju en massa folkhögskolor runt om i Sverige som är förberedande, som är absolut egentligen är ett måste idag om man ska komma in på en konsthögskola. Och de är ju spridda. Sverige över. Men man utbildar sig inom landet. Några vet från början med sig att jag vill utomlands, så de sticker iväg till Holland eller Tyskland eller så vidare. Men på akademin så inser man att det här hjälper inte, jag vill ut ändå. Så om man tar sig till någon metropol efter man har slutat, och då väljer man de här metropolerna. Så egentligen rör det sig från det regionala via det nationella, eller de nationella konstutbildningssystemen och sen ut. Och då är det väl så att efter ett tag så återvänder många. Kanske till sitt hemland, men man väljer att stanna i en större region. Och här kommer ju faktiskt en kritisk punkt. Vad krävs det för att de här människorna, de här konstnärerna, inte ska stanna i ska säga, en större stad, utan faktiskt, som här nu, vi står ju i Blekinge, välja att komma till Blekinge istället. Och Här finns det en intressant sak att fundera på, egentligen som jag ska alldeles strax återkomma till. Men Min poäng här är att det här kan ju vara en tidsaxel på 15-20 år, men att det egentligen är ett cirkulärt system där det egentligen är regionerna som, ja, Det är där man är född. Och sen tar man sig vidare för man vill någonting. Och sen kanske man i bästa fall återkommer. Men det är inte nödvändigtvis att allting sipprar uppifrån och ner. Och då kan man ju ställa sig frågan, hur skapar man en kritisk nivå på det regionala planet? Och här är det ju nog så att det kan man inte, så att säga, ge konstnärerna, en enskild konstnär, ansvaret för såklart. Utan det här är ju strukturer det handlar om. Så det är viktigt att även de yngre konstnärerna, de som tar sig till akademierna och så vidare, faktiskt känner att de har en fördel att hålla kontakt med sin gamla region. Nu är det väl så att många individer, får man väl erkänna, kanske inte vill ha kontakt med sin gamla region i unga år. Men, men det där kan faktiskt ändras med decennierna. Så det ligger lite på regionen att faktiskt ta hand om och veta och känna till de konstnärerna som faktiskt är födda här till exempel. Och ta hänsyn till det. Konstnärerna själva kan förvisso skapa sig ett nätverk själva med andra konstnärer som har koppling till den regionen. Och med enskilda individer som bor kvar. Indi individuellt kan ju konstnären också hålla kontakt så att säga med människor och så. Och här får man nog säga att institutionerna i den här regionen, konsthallar, museer, men det kan också vara en kulturförvaltning, så att säga. Det beror på hur stor den här regionen, orten är. Kan också vara generös mot de konstnärer som kanske är födda i regionen, men lämnat och nu bor i New York, Bangladesh, Shanghai, på olika residences. Och kanske vara generös i att tänka på de här personerna i olika sammanhang. Som man skapar den här relationen, nätverket, som kan betyda någonting. Kanske inte nästa år och inte inom fem år men kanske 10-15 år senare när de här personerna kanske vill ha stabilitet i sitt liv, inte hoppa mellan olika resenances utan vill ha ett hus, som kanske har skaffat familj och då väljer att vända tillbaka. Då... Spelar faktiskt de här relationerna en stor roll? Att det finns en kritisk nivå att det är lönt att flytta tillbaka. Och intressant nog, så finns det egentligen en dubbel konsthistoria i Sverige om man talar även om det nationella. Och det är egentligen mellan Skåne och Stockholm. Jag vet, förlåt Göteborg, ni tycker också att ni har en alls egen speciell historia, och det har ni. Men den får man också säga är region, helt regional. Men om man tar det nationella så är det faktiskt så att många saker kom först till Sverige, om vi nu tar den principen, till Skåne. Men det var också hemvändande konstnärer. Imaginisterna efter andra världskriget, konceptkonst, Fluxus, kom också tidigt till Skåne. Och det var egentligen närheten till Köpenhamn och kontinenten. Jag själv, Uppvuxen i Helsingborg. Och när jag ville se på konst så var det både närmare och billigare att ta sig till Berlin än till Stockholm. Och det är klart att det har betydelse. I Stockholm har man varit mer anglosaxisk, för det har ju varit längre till kontinenten egentligen. Men man har också haft de stora institutionerna. Moderna Museet som tidigt visade amerikansk konst, popkonst. Det där har haft en betydelse. Samtidigt så får man nog säga att mycket konsthistoriska referenser finns ju faktiskt i Stockholm med museerna. Och det är ju ett tacksamt material. Så det finns lite fler sådana här skiftningar men det finns alltså ett, en liten, liten skillnad mellan konstsynsätt mellan Skåne och Stockholm. Och tar vi dessutom in Göteborg så blir det så att det finns olika referenser, det är olika namn som nämns. Man kan vara väldigt etablerad och en betydande person i en region men lite okänd i en annan. En annan invändning mot det här ska vi säga sipprande systemet är att det förutsätter också den tankegången att konsthistorien är linjär. Att någon kan vara först med någonting och sen sprids det. Men många konströrelser, inte bara rörelser utan skeenden i konsten hände faktiskt parallellt. Och modernismen är en sån. Det var ingen som var först. Man kan tillskriva och hoppas att någon var först kanske. Men det förutsätter då att man tror på den här linjära historien. Men som Tom Sandqvists två excellenta böcker har visat så existerade den tidiga modernismen på flera platser runt om i Europa. Långt fler än vi kanske har lärt oss från början. Och... Det här var då en, ska jag säga, en rörelse som inte bara var i gamla Västeuropa utan var oerhört stort, eh, stor spridning geografiskt. Det här är en av mina favoritbyggnader. Det är Samara. Det ligger ungefär 100 mil söder om Moskva, lite österut, 25 mil från Kazakstan. Samara hade väldigt många människor som kom dit och ville bygga upp industrier och så vidare. Och ganska snabbt efter revolutionen så bygger man den här fabriken. Hammaren och skäran uppifrån. Helt fantastiskt. Och idag, är, det är därför också jag känner till den förvisso, är det en institution, NCCA i Ryssland, som har fått ta hand om den. De har inte riktigt färdigrenoverat den, det tar lite tid. Men fantastiskt att få lov att göra en utställning här. Och Samara, i en stad med tre miljoner invånare, i en region med 13 miljoner invånare, som många knappt ens känner till idag. Så modernismen och de tidiga ska vi säga, rörelserna, de var utspridda världen över. Därför är det en parallell rörelse. Och vi tänker oss också att under den här perioden, att det var svårt att resa och sådana saker. Men det var det inte. Det var öppna gränser. Globaliseringen fanns redan då. Den försvann under en period, men den fanns redan då. Och Som ett exempel. Det här är alltså Ericsons fabrik, alltså företaget Ericssons fabrik i Sankt Petersburg under förra sekelskiftet. Och Under en period så tänkte till och med Ericsson att lägga sitt huvudkontor i Sankt Petersburg. Det blev inte av. Men det visade ändå på hur svenska företag också var så att säga, engagerade i andra geografier. Och hur ska vi säga, rörelser, förflyttningar och företag fungerade på den tiden. Det var ganska globalt. Och ett, ett exempel som jag tycker är intressant, det är georgisk modernism. Det här är en utställning i Zürich som var för några år sedan, 2018. Det var ett hundraårsjubileum. Därför Jörgens modernism var fantastisk under perioden 1918-1921 då Jörgen var ett självständigt land. I Tbilisi Och Tbilisi ansågs vara ska vi säga, östra Europas Paris som också drog många konstnärer till sig som vi också ville vara med om den här miljön. Och när man tänker sig att det här var en parallell rörelse så ville man ju också ha kontakt sinsemellan. Så därför skrev man oerhört mycket till varandra. Man försökte visa varandras konst över gränserna, även om man kanske var, hade lite svårare att träffa svåra resor och så vidare. Men man ville ha kontakt med andra. Man kan säga att det här också var en antinationell rörelse. Man pratade att man var kosmopolit och världen var ens arbetsfält. Helt enkelt. Det fanns gallerier som jobbade med det här. Ett känt exempel är där Sturm, som var ett galleri, och en tidskrift i Berlin där även så säga, svenska Nell Walden var delaktig tillsammans med sin man. Och ibland så kan man läsa om Nell Walden och den här generationen att på ett överraskande sätt var de... De reste mycket och hade internationella kontakter redan då. Men det är faktiskt en felsyn. Därför hela modernismen var, hade den utgångspunkten från början. Man ville ha det. Det är vi som blir förvånade idag över att det var så. Om ni hänger med på skillnaden. Konceptkonsten var en annan global rörelse, dock lite senare. Och det var kanske inte alltid parallellt. Men man kan säga ändå att den fick en global effekt, verkligen. Visserligen, Josef Kossuf och några till, började på 60-talet, men det var på 70-talet det här spred sig under lågkonjunkturen, som fanns över hela världen. Och det här är bara några exempel. Jiri Kovanda, dåvarande Tjeckoslovakien. Han åker rulltrappa och vänder sig helt enkelt om. Och det här är ju inte ett socialt accepterat beteende, att åka tvärtom i en rulltrappa, eller hur? och i ett land där rutin och sånt är väldigt såhär... Om man gör någonting annat så väcker man misstänksamhet och sådär. Så får det ganska stor betydelse. En fantastisk bild. Det här är ju en inofficiell konstnär. Han hade ingen konstutbildning. Han var egentligen vägingenjör. Men som många andra, och de han samarbetade med, de konstnärerna, de ville skapa en mening i tillvaron som var ganska tom på många sätt. Och Sildo Meireles, som har det här Coca-Cola-projektet. Som också byggde på ska vi säga, relationen, vad som hände med ska vi säga, Amerikas politik i Sydamerika. Det är ju det det handlar om. Eller i Moskva, Moscow Conceptual Group. En stor samling konstnärer, kanske ungefär 50 om man räknar lite större som grupp. Det fanns lite grupper innan för den också som träffades, bland annat i en skog utanför Moskva, och gjorde konst. Inte för en stor publik, men för sig själva, för att skapa mening i tillvaron. Så konceptkonsten hade den här saken att den var lätt att ta till sig och samtidigt anpassa till de förutsättningar som fanns just där, här och nu. Och egentligen får man säga att det här motsvarar punkten. Alla kunde bli konstnär och till och med bra konstnär Det krävdes inte 5-10 år av praktik på en konstakademi att lära sig måla eller skulptera eller någon annan svår konstnärlig teknik. Utan i princip kunde man ganska snabbt säga jag är konstnär. Det är idén som gäller. Och här är bara två exempel. Eh, On och Christian Boltanski On som målade datum, just det, måleri. Man säga. Men han målade varje dag ett datum. Blev han inte färdig så fortsatte han nästa dag, fast med ett annat datum. Christian Boltanski, är i början av 70-talet, slutet av 60-talet. Här använder fotografiet... Det är alltså tio bilder på olika pojkar i en park. Men när han presenterade så säger han att det är jag, vid olika åldrar. Och de flesta, läser bilderna, jag vid fyra års ålder, jag vid fem års ålder, jag vid åtta års ålder. Och tycker att han har utvecklats väldigt märkligt mellan de olika åren, för han ser ju absolut inte likadan ut. Men publiken trodde på texten och blev förundrad. Men det var ett konceptuellt verk. Så konceptkonsten har faktiskt också en slags estetik. Det skulle vara lätt att göra. Man kan jobba med text, svartvita fotografier för dokumentation. Det behöver inte vara studiobilder eller så, utan just man dokumenterade vad man gjorde. Enkla trycksaker. Det är själva idén som gäller. Det fanns en enkelhet. Man använde fotoramar, inte konstnärliga guldramar eller något sånt. Så det finns en rätt så stram estetik i konceptkonsten som också gör den lättare att presentera som just konst, eftersom det finns ska vi säga, ett släktskap med andra. Så, så här kan en utställning med konceptkonst ut. Det här är Andrei Monastyrskij, en av dem som ingår i Moscow Conceptual Group. Det är ett namn som andra har gett dem, det är inte så att de själva har sagt vi heter det. Och det här är Andrej Monastyrsky som under flera år gjorde olika projekt, olika eh, säga, interventioner, aktioner i det här området kring den här skogen. Och så är det lite dokumentationsbilder, det är text om varje enskilt verk. Och här finns en dator då på ett vitt bord. Och så fanns en projektor här. Så kunde man lista ut på kartan var man var någonstans. Och, och läsa om de här olika projekten. Det fanns ingen stor publik när de gjorde de här grejerna. Men det är en rätt så estetiskt snygg presentation. Och idag, även om det ska vi säga var en rörelse som till en början inte ac accepterades eller presenterades på stora museerna, så har det ju fått betydelse. Konceptkonsten är oerhört viktig för att förstå samtid här och nu. De flesta tänker konceptuellt. Även om man inte utvecklar det konceptuella utan man har en konceptuell tanke med sina verk. Oftast. Och det här är bara en utställning som fått stor uppmärksamhet och som faktiskt också bidrog till att skriva om, eller snarare bekräfta omskrivningen av konsthistorien som jag pratat om i tidigare avsnitt. Där man accepterar östra Europa och eh, Latinamerika som parallella konsthistorier till den västerländska under efterkrigstiden, andra världskriget. Men som ni kan se... Tänk jag att det här var en punkrörelse som jag nu har beskrivit det, där man jobbade hemma och så vidare. Nu blir den presenterad på MoMA. Väldigt stramt och så vidare. Man kunde också jobba med mejlart. Idag ser vi inte mejlart som speciellt stor grej och fantastiskt. Och Men det hade en betydelse på 60-70-talet i mening att många konstnärer kunde få kontakt med varandra. Och det här hade också en reell betydelse för konstnärer i gamla östra Europa som var bakom muren som vi säger. De kunde på så sätt få kontakt med kollegor på andra sidan muren i USA, i Europa och så vidare. Men inte, det var inte bara de ska vi säga, förbindelserna. Utan det fanns någonting i trycksaken, att man skickade någonting. Det kom fram. Det var ett begränsat format. Och här då, så blev ju idén och, ska vi säga, det konceptuella, viktigare. Det här är en kavara, Jag kommer visa det här liknande bilder några gånger. Det här är oerhört briljant när han gick, exempelvis gick upp. Och det visar ju också på att han fortfarande lever, eller hur? Han har klarat sig. Han lever fortfarande. En annan invändning mot den här synen som vi har kring konst är att vi bygger mycket på vår uppfattning om hur konsten var efter andra världskriget, eller hur konstvärlden fungerade. Och... Egentligen var den ganska liten. Det är därför också vi har accepterat den här formen av en linjär historiebeskrivning, att saker kommer uppifrån och ner. Vi har inte riktigt hängt med i att vi har förlorat vår uppfattning att modernismen var en parallell global rörelse så. Och mellan 45 och 90, egentligen fortsatt några år till och egentligen inte precis vid 45. Men efter andra världskriget när jag började med konst så var det ju så att man var ju fullt uppdaterad, tyckte man. Det tyckte alla andra också för den delen. Att direkt att man åkte till Kassel och Venedig. Och några årliga konstresor till Europa. Det kunde variera beroende på vilket decennium det var. Och ibland kunde man åka till New York. England behöver man inte åka till, ansågs också som var tråkig konst egentligen. Fram till Damien Hirst. Det räckte att man prenumererade på tidskrifter som Artforum och sen kunde man ha några till, kanske någon, en eller två svenska då. Paletten och Konstperspektiv. Och egentligen så är man ju ständigt efter. För man var ju... Det var svårt att hänga med, helt enkelt, i vad som hände. Därför att nästan alla de här sakerna fick man ju reda på i efterhand. Alltså man hade då Artforum, en sån tidskrift. Utställningarna i New York var ju alltid över när man fick själva tidskriften. Så man läste alltid om dem i efterhand. Några som hade råd hade förstås flygleverans. Men det var ju dyrt att flyga på den tiden så det hjälpte inte så mycket heller egentligen. Så i man kan nog säga att konsten var ganska nationell och några enskilda konstnärer var med i ett internationellt konstliv. Men det är också en syn på handel, konsthandel mer än själva konstnärerna. Det här är bara ett exempel. Men under slutet av 50-talet, början av 60-talet så var det många svenska konstnärer som åkte till Paris för att lära sig färggrafik och de blev kända grafiker när de kom hem till Sverige. Men just då, de här åren, så var det i Paris som man skulle lära sig färggrafik. Det fanns två ateljéer, Hater och Friländer. Och det här är en bild från Friländers ateljé. Och här fick ju många konstnärer också vänner för livet från olika delar av världen. Min egen pappa, Josef Schibli, som var konstnär, han började också här. Han var ju språkbegåvad, så han fick väldigt många vänner i, runt om i världen just när han kom hit. Vi måste också förstå att innan 95 så är det alltså svårt att hålla koll på konstvärlden i realtid. Men det här ändras ju egentligen med internet 95. Jag kan stolt säga att jag var bland de första 40 000 i Sverige som fick internet hemma. Det såg jag till. Jag hade läst om internet nämligen och ville ha det. Och så hade jag en vän som kunde den här tekniken. Så det var väldigt kul att vara bland de första. Det är jag väldigt stolt över. Och det såg ju ut så här. Det tog ju oerhört lång tid. Ni som var med på den tiden vet, man kunde ju vänta hur länge som helst på att en bild laddades ner till exempel. Och man kunde till och med höra det här ljudet när man skulle säga, ringde upp eh, servrarna och så. Men det förändrade ju någonting, och ganska snabbt var ju konstnärerna ute och försökte göra konst på internet. Och det fanns massa intressanta konstverk, eller konstprojekt på nätet, som anammade hur det här tekniska systemet fungerade. En av de, ska vi säga, framträdande personerna var Heath Bunting, som gjorde hackerart på ett sätt. han... Ska säga, kontaktade företag och så vidare och de reagerade på de olika sätten han så säga, kontaktade dem på. Det här kan man gå till irrational.org för att studera närmare. Han är fortfarande aktiv. Men han gör inte bara hackerart längre, han gör mycket i rent reella projekt också. Men han är tekniskt kunnig. Men den internetbaserade konsten försvann faktiskt överraskande snabbt. En gissning är ju att internet blev kommersialiserat så att det funkade inte längre som det här öppna forumet. Men internetart fanns med som en avdelning på Documenta 97. Så egentligen fram till 95 så förlitade vi oss, när det gällde informationen från USA i alla fall, på postgången via båt. Ja, så var det. Och Sen kunde man skaffa sig en server, och då blev det i realtid. Och det här förändrar ju naturligtvis våra möjligheter att ha koll. veta att vi, den här utställningen faktiskt sker just nu. Den här diskussionen pågår just nu i Kassel, i Köln eller någon annanstans. I Madrid eller i Tokyo. Och det var ju spännande att känna att man var i realtid. Och man kunde till och med åka dit om man kände det viktigt. Och det utnyttjade jag på par gånger. Att, ja, här är faktiskt en utställning som intresserar mig, den börjar jag se. Det var inte New York men det var exempelvis Berlin eller så. Ja, innan fick man ju åka till stan och sen kolla upp vad som skedde. Och i praktiken har nu konstlivet förändrats. Det har blivit globalt. Och... Det har blivit tillgängligt. Och det finns egentligen ganska många vägar att gå på. För 20 år sedan så kunde jag nästan där upp alla väsentliga i huvudet som fanns för en konstnär att söka. Det fanns nämligen inte så många. Men idag, man har tappat räkningen. Det finns hur många som helst. Nästan varje stad eller varje ort har ju ett residency. Det här är ju någonting positivt. Det är olika nivå, olika prestige i dem och har lite olika riktningar och lite olika urvalskriterier. Och det sista är ju faktiskt bra. Det här gör helt plötsligt att det är inte bara så att den mest trendiga konstnären, eller mest lovande enligt några, får åka på en residency, som det var för 25 år sedan. Utan idag finns det möjlighet även för seniora konstnärer att åka på residency. Därför det finns residency som är anpassade för att man har haft en karriär, eller har en karriär, och lite långsam karriär kanske till och med. Och bara över vattnet här, Östersjön, så finns ju Nida Art Colony. Som Region Blekinge, faktiskt har, om man bor här, kan man faktiskt söka en plats den här våren. Att vara där en månad, om jag minns rätt. en månad. Och det är ju fantastiskt. Och det här visar ju också på att regionerna också kan vara delaktiga i att skaffa residencies åt sina konstnärer. Och det här skapar ju just den där kritiska nivån som gör det meningsfullt att också flytta tillbaka till en region. För man blir ju ganska anonym i en större stad om man inte är, ska vi säga, socialt väldigt begåvad. Men i en mindre ort, mindre sammanhang, så kan man ändå bli en del av någonting som faktiskt är väldigt tilltalande för många. Sen får man ju säga att det är många konstnärer i Sverige som har flyttat till Berlin. Jag har bott där också ett år, fast det var nu 20 år sedan. Och man väljer lite olika platser beroende på vad som är billigt i Berlin. Så att säga. Just nu får man väl säga att det är Neukölln som gäller för de flesta. Och det bor, det finns lite olika beräkningar, men det bor ju någonstans mellan 500 och 800 svenska konstnärer i Berlin. Det är för att det är lätt, det är billigt och det är smidigt. Man kan hålla kontakt med Sverige. Ja, inte under Coronatiden kanske, men ändå. Det fanns billiga flyg och så vidare. När jag bodde i Berlin så jobbade jag i Sverige som konstkritiker. Så jag kunde ta ett tidigt morgonflyg från Berlin. Åkte till Skåne, åkte runt, såg tre utställningar, åkte hem på kvällen. Jag åkte först till min mamma och, eller pappa och åt middag och så. Och Sen åkte jag hem på kvällen till Berlin och så satt jag och skrev nästa dag. Fantastiskt. Det var till och med så att det var ju billigare att bo i Berlin, med omkostnader och hyra och allt det där. Plus en fantastisk miljö. Även om det har blivit dyrare idag, och i synnerhet för en svensk med valutan, så finns det faktiskt en möjlighet att ha kontakt. Det är inte så att man blir en global konstnär bara för att man bor i Berlin. Men lite. Man får en känsla av någonting annat. Åtminstone kan man ta det till sig. för I Berlin så kan man ändå se rätt så rätt många utställningar. Nu är det ju så att de flesta svenska konstnärer liksom konstnärer från alla andra länder, efter ett tag så tröttnar på att se För Man vet ju att det är runt om hörnet ändå. Så man rör sig ändå i sin lilla krets. Men ändå, man får med någonting på det. Så det finns idag en helt annan möjlighet Både ekonomiskt, tillgänglighet, tekniskt sett. Att här, agera mellan det globala och det regionala. Det globala kan man ju säga ger vitaminer, vår inspiration, vad vi behöver. Att vara del av någonting större. Medan det lokala är faktiskt där man är förankrad. Och faktiskt där man kanske har bäst chans att påverka någonting. Om man tycker nu det är viktigt. Det som händer i en sån här samspel det är ju att det nationella trängs undan. Eller hur? Man pratar inte så mycket. Jag ska bli en svensk konstnär, jag ska bli en norsk konstnär. I Tyskland kanske man kan tala om att man ska bli en tysk konstnär. Men visst. Men man gör inte det. Man vill hellre se sig som någonting större. En, kanske inte man använder ordet global, men man har ett perspektiv som definitivt är större än nationen. Eller, och, eller till och med samtidigt, att man faktiskt är förankrad i där man jobbar på platsen. Så det nationella tappar faktiskt mark i, i det här samspelet. Och då kan man fundera på vad det här betyder. Kommer det nationella försvinna? Nej, naturligtvis inte. Därför det finns ändå någonting som är nationellt eller kulturellt och så vidare. Därför vi hålls också ihop genom språk, historiska referenser, gemensamma erfarenheter. Och finns Det finns ju andra faktorer också som om det finns skatter och stöd till konstnärer inom Sverige så finns det ju ett behov av svenska konstnärer. Men jag vill nog ändå mena på att språk och de här erfarenheterna fortfarande utgör en rätt väsentlig del av att arbeta kulturellt. Inklusive att vara konstnär. Så egentligen så finns det här med fortfarande även om det så att säga trängs undan på många plan också. Och det är sista vi vill det är ju att vi får massa nationella kulturpolitiker som är så att säga promotar en nationalism till exempel, och protektionism. Det vill vi ju inte. Så egentligen finns samspelet här också, fast mer underliggande. Men jag visar en bild på ett museum, en institution som visar svensk och nordisk kultur. Primärt, men det finns ju i Stockholm. Så för regionerna så kan man inte förlita sig på att institutionerna i Stockholm ska så påminna om alla regioner, så att säga. Eller ta hand om den regionala historien överallt. Det får man faktiskt också ta själv ansvar för. Och många gånger så är det faktiskt så att den många konsthändelser har skett ute i regionen. Som faktiskt har betydelse. Men trillar bort i den svenska konsthistorien därför att de har skett utanför de stora städerna. Ett exempel är ju Ubbeboda på 70-talet. Kanske den enskilt, om man ska ta topp eh, händelser, konsthändelser i Sverige som har skett som egentligen skulle kunna bli en del av en allmän konsthistoria, även utanför Sverige. Men den på något sätt bort. Ubbeboda var egentligen en, det är en liten ort mellan Skåne och Småland. Utanför Lönsboda. Och dit flyttade några konstnärer. De flyttade dit på grund av stenen alltså som fanns där, så att säga. Men ganska snabbt så fick de för sig att varför gör vi inte en, ska vi säga, ett event, ett symposium där vi bjuder in andra konstnärer från hela världen. Och det här var ju en sån samling. Eh, Kenneth Johansson, han kom faktiskt från eh, i närheten, han är från Växjö. Men annars var det ju Yoshio Nakajima som hade bott på massa olika ställen runt om i Europa. Egentligen från Japan. Jörgen Nash. Sven Malvin, Mette Are, som också var, när hon flyttade dit, redan var en undergroundkaraktär i Köpenhamn. Och de bjöd in konstnärer från exempelvis Polen, Japan, Tyskland och så vidare. Och Teresa Morak, det här är ett av hennes första verk, hon gräver två hål i den här lilla orten, eller ett hål gör hon, så att, och sanden, i jorden som blir där, gör hon en skulptur av. Det här är också Lite bekymret då för Uddevalla egentligen, men den här gruppen. Men vad de gör är ju att de bjuder in. Det var hundratals konstnärer som kom till den här lilla orten. Och tänk er, helt plötsligt i den här lilla orten så kommer inte bara en konstnär, det kommer hundratals. Och de börjar agera och göra konst och performances. Ortsbefolkningen var inte lika glada över att bli räddade och i synnerhet inte av konstnärer. Så när Teresa Morak gör det här så har lokalbefolkningen helt enkelt fått nog. Och de ringer landsfiskalen att nu får ni missan göra någonting åt de här konstnärerna. Och här ser vi ju polisbilen som de har tillkallat och polisbilen tillkallar en bulldozer som då ska så att säga återställa ordningen i den här lilla byn. Ja, och det visar ju också på hur svårt det är för konstnärer att rädda världen, för alla vill inte bli räddade. Just, och I synnerhet inte av konstnärer. Men Teresa Morak är alltså en central polsk konstnär idag. Och Varje gång hon gör en retrospektiv utställning så visas de här grejerna. Så orten, det här projektet, de här händelserna, eller händelserna i plural, får man nog säga, har en konsthistorisk signifikans som någonstans har trillat bort i den svenska historieskrivningen. Man kan delvis säga att det är konstnärens eget fel eftersom de var väldigt dåliga på att dokumentera saker som hände. Och de kanske inte riktigt hade det intresset då. Men det här visar också på ansvaret i det regionala att ta hand om saker och ting som händer, dokumentera och så vidare. Ja, här är en annan bild. Yoshio, Nakajima... Ja, det här, ni kan ju tänka er den här lilla orten då, som helt plötsligt helt dagligen får utstå den här typen av aktiviteter. Som kanske inte är så mycket intryck utifrån. Meteorer som gör cow performance. Helt enkelt Måla sig som en ko och sen går ut och interagerar interagera med kossan. Det här var också rätt mycket för lokalbefolkningen. Men det intressanta med det här också är ju att vad man gjorde, det var ju att man bjöd in. När vi tänker oss att vi ska bli en del av någonting större, så ibland sitter det i huvudet hos oss som är i periferin, att vi ska in till centrum. Eller hur? Att vi måste åka iväg, jag vill uppleva någonting. Men väldigt sällan tänker vi, vi bjuder in världen till oss. För det var ju det de gjorde, och det kanske är det man kan göra också. Det är också därför jag visar upp en bord. En som har gjort det är Jean Castillo som bjudit in till sitt hus i Sverige. Och de flesta i Sverige vet inte var Sverige ligger. Det finns för övrigt många orter som heter Sverige. Men i Chile, där han är legend, så vet man att Sverige är en ort i Sverige där Jean Castillo bor. Lite intressant. Det är inte så att det här kommer hundratals, men i alla fall. Han bjuder in ibland några stycken konstnärer, kuratorer eller ja, konstintresserade. Och så spenderar man några dagar, gör konst och utställningar och så vidare. Så Det är alltså viktigt egentligen här att institutioner och regionala stödjer det här samspelet mellan det globala och lokala genom samarbetsprojekt och annat. Det kan också vara att man gör grupputställningar där man kanske både bjuder in de internationella, några internationella namn, eller nationella namn, alltså utifrån, samtidigt som man bjuder in några lokala konstnärer. Så att de kan träffas, jobba tillsammans, skapa egna nätverk. Många gånger så Får jag nog säga att vissa institutioner tänker att oh, nu måste vi göra någonting med de lokala och så gör man en speciell utställning med bara lokala konstnärer. Men så kan man ju inte tänka. Utan det är bättre att det man... Om man har några lokala konstnärer man tycker passar i ett ämne som man även kan bjuda in andra. Ja, men låt dem göra en utställning tillsammans. Jag som kurator, även om jag kommer till en annan plats och inte känner det regionala, så ber jag alltid att få hjälp med att hitta några konstnärer från den här platsen som faktiskt passar in i utställningen. Det är viktigt för mig. Det är viktigt för konstnärerna som är med. Men det ger också utställningen förankring på ett helt annat sätt. Och det är så man bygger nätverk egentligen. Jag vill också påtala att den globala närheten kanske är någonting att fundera extra på. Att Man behöver kanske inte åka just runt halva jordklotet till Nya Zeeland för att det ska bli globalt. Utan det kan ju räcka att man rör sig just i den här närheten. För där händer mycket spännande och historiskt har man säkert, på grund av att man är grannar, mycket gemensamt eller haft konflikter eller krig eller någonting annat. Och det gör ju att man har en gemensam historia också som man kanske har olika perspektiv på. Och då lär man ju sig någonting om sig själv och sin egen historia så att säga. Östersjön. Och här får man ju säga, jag får ge en eloge till Region Blekinge, som faktiskt har jobbat hårt med det här kontinuerligt under lång tid. Så där finns ju faktiskt kontakter så att säga. Och det öppnar upp för förståelse och så vidare. Det här är ju ett långsiktigt arbete som man hela tiden får jobba på. Men i grunden så ger det någonting för utvecklingen. Jag vill också ta upp ett annat exempel när det gäller just Ryssland, en granne. Det här ligger ju då i närheten av Samara. Det är Shajeva Biennalen som jag varit involverad i. Det här är alltså Volgafloden, men det kan inte bli mer ryskt än så. Och det är en liten by, helt enkelt, och husen ser ut så där. Det finns bara 200 meter asfalterad väg. Det är typiska ryska gamla trähus. Det här är då gasledningar, djuren går fritt runt om och så vidare. Och Här finns alltså då en konstbiennal sedan länge. Och Saken är egentligen att orten har en historisk betydelse i Ryssland genom att Ilja Repin gjorde skisserna till den här kända målningen, Promdragarna i den här orten, i de Och Det här är förmodligen en av de mest kända målningarna i världen. Inte kanske i svensk konsthistorisk undervisning. Det är faktiskt en målning som också användes i Kina, Nordkorea och andra socialistiska länder för att beskriva historien. I Ryssland är säga, den korta standardförklaringen till det här verket är att frihet inte är någonting som bara kan ses som materiella aspekter, demokrati eller inte. Utan frihet är någonting som sitter i huvudet. Man kan vara en slav och ändå vara fri. Det här är ju, ska vi säga, en frågeställning som vi skulle ta väldigt filosofiskt i Sverige. Men under den här tiden i Ryssland så har den faktiskt en signifikans. Det fanns ju livegendom i Ryssland väldigt långt in i 1800-talet. Men därav att den här målningen är gjord där gör också att massa konstnärer har vallfärdat i den här orten. Och den är inte val av tillfällighet. Repin ville ha hjärtat av Ryssland. Han har först gjort det utanför sin dacha mellan Sankt Petersburg och Moskva och inte varit nöjd med skisserna. Men här hittar han hjärtat av Ryssland. Och, egentligen så är det här en biennal som fungerar lite annorlunda. Man kommer dit några veckor före öppningen och träffar konstnärer från Kazakstan, Frankrike, Tyskland, Italien kan det vara ibland, någon från USA. Och under de senaste tillfällena så har jag ska vi säga, hjälpt till och promotat att svenska konstnärer ska komma dit, och ibland några österrikiska. Och här har vi exempelvis Mercedes stormli som gör en performance. Och även om de flesta gör performances för det här, det finns nämligen ingen institution. Det finns inte så mycket till Vitt rum i fyrkant heller. Utan man får helt enkelt göra konst under förutsättningar som man inte är van vid. Det här är en rätt så att säga, intressant händelse därför att många konstnärer inser då helt plötsligt att ja, det är inte bara att skaffa verktyg. Det finns knappt en butik. Någon video och låna det? Nej, det går ju liksom inte. Man kan ta båten till Samara och det tar ett par timmar fram och tillbaka. Så, och sen pratar ju väldigt få engelska, i princip ingen. Ett år så var det en tolvårig flicka som hjälpte alla konstnärer att realisera sina projekt. Av de som inte var ryssar, så att säga. Och det här gör ju då att det är konstens essens som gäller. Att man pratar konst, vad det handlar om och så vidare. Under ska vi säga, förutsättningar man inte är van vid. Det här är ju både pressande och stressande. Men man lär sig otroligt mycket. När jag frågar konstnärer, svenska konstnärer, om de vill dit så lovar jag aldrig en fantastisk vistelse. Men jag lovar, alltid ett fantastiskt minne. om ni hänger med på skillnaden. Men det blir alltid bra. Men po Poängen är att man går runt under en öppningsdag i, vid stationer och ser performance och så vidare. Och sen avslutas allt med en fest. Sen finns utställningen kvar, men det i regel är den här The Nomad Show, endagsutställningen. Och här är det ju också det är ett lokalt initiativ av två konstnärer i Samara att göra det här. Och det de de bjuder in är människor de har träffat på vägen under sin, de här åren de har hållit på. Så därför är det inte de stora institutionerna i Europa som skickar konstnärer dit. Utan det är andra mindre organisationer som de känner som de har samarbetat med. Vilket gör att urvalet är ganska spännande av konstnärer och namn. Och man får vänner för livet i de här sammanhangen. Det har också blivit relationer mellan människor på grund av de här tillställningarna. Men samarbete är ibland svårt. Jag ska berätta lite om den här utställningen, Interpol, i Stockholm. Den var 1996, med konstnärer som Irvin, Ale Kulik, Maurice Cattelan, Birgit Bergström, var med, Alexander Brenner. Och Det här var ju under 90-talet då många var intresserade av att visa konst som kom från andra delar än den eftermuren så att säga. Och Många ska vi säga, kuratorer och konstnärer vill ju också visa sin konst i andra sammanhang. Så att säga, De nya delarna som de inte hade kunnat ställa ut i så mycket. Så då uppstod ett samarbete mellan eh, eh, Victor Misciano och Åman från Färgfabriken om att göra en utställning tillsammans med svenska och ryska konstnärer. Och man utvecklar ett utställningskoncept. Ni får läsa på om det här egentligen. Jag kan bara berätta lite om de korta dragen. En av grundtankarna och den är jag väldigt fascinerad över, är att utställningen och de konstnärer som deltog skulle utveckla ett projekt som innefattade hela lokalen. Så Grupputställningen skulle vara med konstnärer som alla innefattade hela lokalen. Kan ni tänka er? Vanligtvis får man ju en del av den geografiska ytan på institutionen. Men här skulle alla ha allting, om man skulle samarbeta. Det visar sig att förståelse inte är så lätt. Det är inte bara språk, utan man hade helt skiftande synpunkter på vad konst är, och skiftande synpunkter på vad kvalitet är. Ja, vi, ni kan ju kanske stanna och läsa igenom, helt enkelt. Klicka. Så, nu har ni den möjligheten. kan ni läsa några citat av Victor Misiano. Texten finns också på nätet. Men då hände ju följande på öppningen. Och öppningen hade ju också varit så, så här, problem innan och, och lite så här och lite ja, halvkonflikter och så. Och då är det ju en konstnär som gjort den här installationen. Wenda Gu. Och när utställningen öppnas så är det Alexander Brehmer som håller på med en slags trummande på en performance. Alexander Brehner var alltså efterlyst av Interpol vid det här tillfället eftersom han hade förstört ett konstverk. Det var hans grej under den perioden. Så ja, i alla fall. Helt plötsligt så börjar han helt enkelt riva ner sin kollegas verk på utställningen. Och så gör man ju inte, man förstör ju inte varandras verk, eller hur? Men han gjorde det. Och det var ju en grej för honom så att säga. Och här ser man hur det hänger upp och här ser man hur sakerna ligger på golvet efteråt. Men det slutar inte där. Eh, Alekolik, han agerade hund. Det var en performance han gjorde. Och han var en hund. Så han skällde. Och han hade en hundkoja och det stod varning för hunden. En svensk besökare tänkte, ja, men jag går väl och klappar hunden, för det är ju en performance. Nej, det är inte det. Alekolik var en hund och vet besökaren. Och då får en av, som representerar färgfabriken, sinne och helt enkelt sparkar till Alekolik och slänger in honom i sin hundkoja igen. Och polisen tillkallas. Det avslutas med att Katalan som hade initierat ett pris till, som hade gått till en fransos, Han, den här fransosen skriker att ryssar är fascister. Det var ju inte riktigt bra slut på det här samarbetet. Och det blir inte bättre heller för att några av de skandinaviska konstnärerna helt enkelt samman och skriver en appell att den ryska kraton och de ryska konstnärerna är antidemokrater och fascister. Så kan det bli med samarbeten. Men det här är faktiskt en av de viktigaste utställningarna som har skett i Sverige under 30-40 år. Därför den visar också på hur saker kan bli misslyckanden. Men i de här misslyckandena finns faktiskt kvaliteter. Jag har träffat Victor Misiano. Han är väldigt trevlig. Och absolut inte någon fascist. Så någonting har ju uppenbarligen gått snett i det här samarbetet. Jag har träffat Alec Kulik också. Han är också väldigt trevlig. Ja. Men det finns ju också en räddning mellan det här globala och det regionala. Om man ser på ett helt annat tal. Jag visar bara den här bilden. Det är ju att även svenska konstnärer om världen är global och konstvärlden är global så måste ju även statistiskt sett svenska konstnärer väljas ut. Så man kan vara ganska trygg med att även fortsättningsvis, oavsett vad vi planerar för, så kommer vi bli utvalda i en utställning som vill ha en slags global representation. Så vi behöver kanske inte ens alltid tänka oss att vi ska ut, eller vilja det. Vi kommer bli valda. Och det är också en tanke man kan ha. Ja, det var denna delen. Så tack för detta avsnittet. Vi ses i nästa. Tack!